Ut går det där? Nej. Och sätt fängen på. Nej. Jag sätt fängen på. Gör sån. Sätt fängen på. Varför? Jo. Sätt fängen på. Du ska fortälla vad det är för något. Ut går det? Det är en sån ting som du sätt fängen på. Ja. Vad du vill veta? Hör. Kom. Det är det för de tuffa gutta. Nej, det är egentligen inte sånt. Det har vi här. Så de andra får för premien och vi får för att laga ua. Är du enig? Jo. Det är sånt det ska vara. Så ellers är det inte något att visa fram. Det är nog gammalt. Ta bilder av jacken och ganska färg. Vi kan stå ute i 14 dagar i regn, så är dörren tjeck. Ja, det må gå an, det må gå an. Hör du? Så vi fyller efter här till när barnet tog. Ja, det får du inte. Når barnet tog för att fylla. De tutar till att ta drosje hem. Lamp flang här också, fyller på. Han varmer litt mer enn han var kjølig.